Erik Videgård talar ut om mobbingen, därför var han helt ensam. Erik Videgård är en mycket folkkära tv-kock och nyhetsmorgonprofil. Men nu väljer han att berätta om sin tuffa uppväxt. TV-kocken Erik Videgård, 64, har länge varit med i TV4:s Nyhetsmorgon. Med sina stående matinslag syns han i rutan titt som tätt, men ofta på söndagar tillsammans med vännen och programledaren Jenny Alvesjö, 50. Idag är Erik en av Sveriges mest kända kockar. Utöver att han blivit otroligt omtyckt och hyllad av nyhetsmorgontittarna, säljer han även kokböcker och har drivit diverse krogar. Trots att han idag är otroligt omtyckt har Erik stött på svårigheter under uppväxten, någon han nu berättar om i en intervju med Femina. Erik Videgård blev mobbad, då vände det. Erik beskriver en tung uppväxt där han både under låg- och mellanstadiet blev mobbad i skolan. Erik fick inte något stöd eller hjälp från sina föräldrar, utan berättar att han var mycket ensam. Men det nådde en vändpunkt då hans mamma separerade från Eriks styvfar. Då flyttade familjen in till stan och chocken fick börja på en ny skola, där det kändes mycket bättre. Jag hamnade i en balettklass, för det var den enda klassen som det fanns plats i. Det var underbart. Jag fick massor med nya vänner. Erik Videgårds liv förändrades när han fick sin dotter. På fritidsgården på Östermalm träffade tonåriga Erik vännen Mauros Kocko, och de två började spela musik tillsammans. Jag började med att spela saxofon i bandet vi hade, jag och Mauro. Men jag var usel på saxofon, så jag började ta hand om ljudtekniken istället. Och det gick så bra att jag snart fick förfrågningar från flera band om jag inte kunde sköta ljudet. Så till slut blev jag ljudtekniker på heltid och turnerade med olika band. Under en tid befann sig Erik bara ute på vägarna på diverse turnéer, fram tills att han fick sin första dotter. Då bestämde han sig för att hitta en karriär som gjorde att han kunde vara hemma mer. Erik hade tidigare gått en kortare kockutbildning, och lyckades få jobb på Stockholmskrogen Gyllene Freden. Det var en jäkla tur att jag fick börja där. De var väldigt seriösa och jag fick lära mig enormt mycket.